startat faktiskt. Nästa mål vinner. Håll med om att det känns så. Här kommer läget för Sweat. Målskytten som har kvitterat igen. Och de gör mål! Och Anton Rudin är väl på pucken och det är Slovak som skjuter. Och Brynäs gör 2-1 när det bara är 1:19 kvar. Och Brynäs är på väg till kvartsfinal efter en formidabel... Efter videobedömning, godkänt mål. Och Brynäs 2-1. Bedömningen, han var inte på pucken med klubban. Och då kan Rudin ta ut pucken, ändå inte. Salmela, sista chansen då. Salmela med bara 5 sekunder kvar. Släpper bakom ryggen och Brynäs kommer att slå ut Färjestad. Färjestad missar slutspel för första gången sedan 1994. Och Brynäs... Kämpa glöd har vi varje dag och vårt mod ger oss kraft och vi vet alla vad vi kan. Kom igen, nu gör vi mål. Kom systrar, kom bröder, vårt hjärta det glöder för Färjestad.
Berg tar sig förbi bland att Milan Gulas, så faller han och så får vi en utvisning på Färjestad spelare. Salmela, hinner du den där pucken? Ja, precis före blå. Färjestad blir över fulltaligt och då kommer Salmelas passning precis till Milan Gulas och 1-0 Färjestad. Ja, vilken kalldusch för sig. Fortsatt spel 6-5. Den får inte skott tag på och nu kommer chansen och nu kommer avgörande för Antti Tyrväinen och 2-0 för Färjestad och ridå för Brynäs. Ja, jättebra period av Brynäs. Vår hall är fylld av folk och sång. Kom, var med, låt dig engageras. Nu är det dags, skynda ta plats. Nu ska våra hjältar presenteras. Vi går på vatten, det är oslagbara. Vi ropar heja kacken, är ni klara? Oh, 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 oh. Färjestad, Färjestad. Oh, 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 oh. Färjestad, Färjestad. Vi manar på, de tar sig fram. Överallt vajar våra fanor. Vi stannar kvar, trogna vårt lag. Ingenting ändrar våra vanor. Vi går på vatten, vi är oslagbara. Vi ropar heja klacken, är ni klara? Oh, oh, oh. Har du stolta namn, din själ den sprider sitt ljus. Dina färger lyser på oss. På den sköld du klär, som vi alla bär, så troget och så fast. Din själ den tar Yeah.